Tjena folke! Nu jävlar! Nu ska det avgöras här. Nu får fan i mig hänga med här nu folket och se när Degerfors går upp i Allsvenskan. Det är nerver, det är nervositet, det är ångest just nu. Men nu ska jag slänga i mig lite dricka här så det lossnar. Det är någon öl eller någon cider eller någon sån här skit. Ni får inte glömma bort att trycka på prenumerera-knappen. Och inte glömma bort att trycka på klockan också och sen gilla videon. Häng med nu den här lördags eftermiddagen så hoppas vi att Degerfors tar steget upp i Allsvenskan. Nu kör vi! Forsa Rövit! Häng med nu folket! Jävlar, kolla, han håller på Rövit! Ser ni folk? Han håller på Rövit! Han tror på det! Nu åker vi! Jävlar folk, kolla här nu! Tror, och kyrka tror ju till och med på det. Degerfors kyrka är med Degerfors. Nu tror vi på att nu går vi upp. Kolla folket, nu är vi Allsvenskan nu. Gustav Fröding håller på Rövit. Jävlar, nu åker vi. Och hänga med nu på kvällens krist. När vi firar Degerfors. Häng med nu folket, nu kör vi. Kom igen nu! Jävlar, Anona, nu är vi Allsvenskan! Vi trodde på det och nu är det fan i mig! Nu är det klart här! Titta här, jävlar fint! Jävlar vackert! Och jävlar, Anona! Nu kolla här! Följ Degerfors IA på Facebook! Och allt jävla... Instagram! Och Twitter och hela skiten! Och den gröna naturfonden! Ja, det här och så här!